Jag tänkte visa hur man avslutar program på iPhone och på Windows Phone. Och för att demonstrera det här så tänkte jag att jag startar TweetDeck på min iPhone. För att avsluta den här så går jag till startskärmen och sen så trycker jag två gånger för att få upp den här menyn. Här letar jag reda på programmet som jag vill avsluta och sen så håller jag ner fingret tills dess att den börjar vibrera. Och då kan jag stänga den så. Och sen så trycker jag på Home för att komma tillbaka till startskärmen. Samma operation på en Windows Phone. Om jag nu tar och startar Twitter på den. I det här läget när jag kör en applikation på Windows så har jag alltid alternativet att avsluta applikationen direkt. Så. Eller om jag nu startar den igen. Låta den köras i bakgrunden och sen så gå tillbaks till startskärmen genom att trycka på Windows-knappen. Om den är så att jag går tillbaks till startskärmen och låter applikationen köras i bakgrunden, då kan jag se det genom att hålla nere tillbaka-knappen. Då kan jag växla till den applikation som jag vill använda eller avsluta genom att trycka på tillbaka-knappen.